Robert, kan vi få en sammanfattning av dagens match? Ja, så här direkt efteråt. Första halvlek så är vi inte särskilt bra. Hammarby gör det på ett sätt som vi inte riktigt lyckas lösa första 45. Och det är väl inte helt orättvist att de har en 1-0-ledning. Sen så tycker jag vi får ordning på vårat spel. Bättre i alla fall utifrån jämfört med första halvlek. Så att andra halvlek så är det ganska logiskt att vi gör 1-1 också. Vi kommer upp mera och vi väljer att flytta upp mera spelare också. För att vi vet att vi inte bara behöver göra 1 mål utan vi går för 3 poäng. Och då blir vi lite sårbara bakåt också. Det är en sån som kontring som de då får en straff då. Men det är surt, riktigt surt. Hur hanterar man det här i gruppen? För att, det är ändå 2 matcher kvar och för att gå vidare mot Kalmar först. Ja. Ja, men alltså någonstans så... vi har ju visst moroten att liksom ha uppflyttningsplatsen inom räckhåll har vi har jagat den senaste veckan och nu ska det väl till ett mirakel för att vi ska kunna ta den. Men det är ju bara den ena moroten. Alltså vi har ju en morot att bli bättre hela tiden ändå. Så att, jag menar, det fortsätter ju och det är inte bara en säsong så. Utan vi ser ju att vi behöver förbereda för nästa vecka, nästa månad, nästa år hela tiden. Så att, ja, det är klart man kommer känna sig knäckt nu och kanske några dagar. Men vi behöver göra bra match nästa helg igen. Kan du känna en viss stolthet över tjejerna att de har gjort en fin säsong även om det är tidigt att sammanfatta redan nu? Ja, absolut. Ja, alltså en match kan inte liksom förstöra en hel säsong, absolut inte. Man mår ju som senaste resultat och senaste matchen, men om bara några dagar och några veckor så kommer man ju förhoppningsvis komma ihåg alla. Både bra och dåliga matcher och det här är väl en av de mindre bra, men det är klart att vi har gjort väldigt många bra saker under den här säsongen också. Hur ser veckan ut som kommer nu? Match lördag va? Ja, mot Kalmar. Nu har vi ledigt imorgon, söndag och sen så kör vi igång träningsveckan så det blir väl en ganska så vanlig träningsvecka som det brukar se ut när det är match på lördag och förbereda för den matchen. Sista grejen här, otroligt fin stämning. Kul att se det på en dammatch, eller hur? Ja, alltså det är synd att vi inte kan få med oss bara 100% glädje från den här dagen. För att det var ju upplagt för fest och på många sätt så blir det ju en fest. Men det hade varit ännu mer festligt om vi hade åkt hem med 1 eller till och med 3 poäng. Så är det ju.